Vad hände? Nej, alltså vänta. Du blåser där och äter. Ja. Idag har jag bjudit in en av mina härligaste vänner, Fredrik, för att lära honom laga mat. Jag har fått veta att han inte ens kan hålla i en lök. Men nu har han lagat allt det här. Tada! Fredrik, du kontaktade mig för att du sa att du verkligen inte kan laga mat. Nej. Alltså på vilken nivå? Extremt låg nivå. Som jag konstaterat, jag har aldrig ens liksom skalat en morot. Jag har inte skurit kyckling, jag har inte kokat ris. På riktigt. Men vad har du levt av hela livet? Ja, men på restaurang. Take away. Och jag hade en man som lagade mat i 7 års tid. Okej. Sen lämnade han mig. Men du vill kunna laga mat? Ja. Ja, lite grann i alla fall. Ja, jag vill hitta glädjen till att jag ska tycka att det är kul att handla ingredienser och laga ett recept. Då har jag ändå tänkt så här när jag har tagit fram det här receptet som jag tänkte att du skulle få lära dig. Att vi gör en rätt som du sen kan variera i all oändlighet. Okay. Som ett basrecept. Och idag blir det ett bakat ris med... Bakat ris? Ja. Inte kokt ris? Nej, utan vi bakar det i ugnen. Med kokos och curry och russin. Oh, wow. Så det blir lite så här indisk touch på det. Fantastiskt. Och sen tänker jag senare berätta hur du kan liksom göra det till italienskt eller franskt eller vad som helst. Så har du liksom ett basrecept. Vad kul. Som du kan dra fram i rockärmen. Underbart, jättekul. Och jag tänker så här, eftersom du Fredrik aldrig ens har hackat eller skalat en lök så får vi nästan börja i den änden. För det är ju på något vis basen i all typ av matlagning. Ska jag visa utan att du säger någonting, mina kunskaper? Man skär bort kanterna. Nej. Jo. Ja. Du var så tyst. Så. För jag har faktiskt varit med när pappa lagat mat ibland. Nu tänker jag att man gör så. Ja. Så man, det är inte så gott att äta. Nej. Ska man på något sätt göra såna andra här... ledden. Jaha. Omtagning. Precis. Logiskt. När man... Med ränderna. Liksom. Exakt. Och så ska man då inte upp till kanten. Precis, zooma in här nu så att ni ser hur man gör. Om man kan hacka lök i teorin så kan man också i praktiken. Precis, ja. Och det händer inte så mycket. Då så har jag läst en annan kokbok. Eller blöd. Och sen den här får man ju bara slänga, tänker jag. Precis. Man kan koka fond på den om man är så. Yes. Perfekt, då kan du dra ner det i stekpannan där. Och då... nu får du samla dig. Jag kan ta resterande lök. Jag har en bild av att så här, är man kreativ så är det enkelt att laga mat. Jag är väldigt bra på att duka. Och entertaina och så allt runt omkring är jag grym på. Och när jag var då ihop med min exman i 7 år så lagade han, jag städade och gjorde fint och så här, du vet, alltså det är jag grym på. Precis. Gör något. Så jag som sagt, men jag tror att jag blev liksom, jag flyttade hemifrån med honom i princip och sen så tog han över den biten och sen så var jag deppig och då blev det liksom Findusmat. Och sen så... Då blir man ju mer deppig. Och sen blev jag framgångsrik och behövde inte. Nej. Så jag har liksom aldrig fått chansen har jag fått, men jag har inte tagit chansen att lära mig laga mat. För att det har inte funnits tillfälle. Löken har ju blivit lite genomskinlig och härlig. Nu ska vi i curry. Yes. Helt vanlig sån här gul curry, du vet. Ja. Och den är alltid bra att fräsa lite först. Så att vi kör ner den här i stek. Och så rullar runt eller typ. Och det är ju generellt med kryddor att det är bra att ge dem en liten så här skjuts i stekpannan. För att de ska utveckla lite smak. Sen ska vi blanda runt allting. Och sen så ska vi också ha i morot. Yes. Det här är min fobi. Du vet när man ser folk, alltså bara ser man så här någon, du vet, men jag tänker på det så ofta. Det har aldrig hänt. Nej, men du vet när man är lite ledsen. Nej, men jag tror att man skulle slinta ost. Jag är rädd för osthyvel. Jag hyvlar ju inte ost själv. Nej. Jag köper ju färdighyveln. Men då kan du ju hålla här uppe. Vänta. Hur gammal är du, Fredrik? Det här känner jag att vi får ta bort, för det här blir konstigt. Vänta på riktigt. Alltså du har aldrig skalat en morot? Nej! På riktigt, jag har inte det. Alltså jag köper människor. Jag köper sån här plastpåsar med färdigrivna. Nej då, men det här gick bra. Det var inte så man får in tekniken. Vänta. Den hittar sin plats. Var försiktig i köket. Tips från coachen. Basmatris. Yes. Jag har faktiskt aldrig varit med om att man inte behöver koka ris. Nej, men alltså det kommer ju kokas. Okej, då har jag missuppfattat. Och medan vi håller på att blanda ihop det här så sätter jag på ugnen så den blir varm. Vad sa du att det här var? Ost? Nej. Kokos. Kokos? Vad gott.
russin. Yes, de har jag sett. Bara för att så här, få lite sötma. Gott med allt det här kryddiga. Här har vi vatten. Så rör vi bara om här i liksom. Så att allting sprider ut sig. För det här vattnet, det är ju det som kommer göra att riset sväller. Så precis. det blir kokt. Ja. Nu är jag med. Ja. Nu förstår du poängen med detta. Yes, helt. Då kan jag passa på nu att säga hur du kan variera den här rätten. Och nu har vi liksom, den här känns ju lite indisk kan man säga. Tack vare curryn. Tack vare curryn och russina och kokosen och det här. Yes. Men till exempel då om du ska ha någon på middag som säger så här, men jag tycker om italiensk mat. Och det bara, nej, jag kan ju bara min indiska. Oregano. Ja, då skulle du kunna ha lite oregano, lite timjan. Kanske liten skvätt vin i det här. Du kan ha istället för kyckling, eller så har du kyckling men så har du också små hackade salsiccia-bitar så får du lite smak av det. Så det finns inga fel, man kan i vad som helst egentligen? Ja, alltså som du håller det till grunderna, det är liksom lite stekt lök, lite ris och vatten och buljong. Yes. Och sen kan du variera med vilka kryddor och vilka grönsaker du har i. Nu är det sista vi gör innan vi stoppar in den här i ugnen är att lägga på kycklingen. Och då har du köpt färdiga kycklingklubbor, liksom. svensk ekologisk kyckling med skinn. För att det är ben och skinn och allting, det här gör ju att det blir mer smak. Och vad gör vi nu? Nu stoppar vi in den här i ugnen 20 grader, eller säga 180 grader 20 minuter. 200 grader i ungefär en halvtimme. Kycklingen ska bli klar. Och det ska koka. Jag lägger på lite folie bara för att behålla fukten här i. Sådär. Vad härligt. Åh gud, jag höll på att välta hela skiten. Så. Jag tycker att det går väldigt bra. Jag har gjort det här några gånger förut när man har köpt en så här sour cream dip. Vad har du rört? När man är lite deppig och äter chips. Tycker synd om sig själv. Så den här tekniken kan jag. Faktiskt. Men jag tror att så här, du kommer inte vara lika deppig nu när du kan laga mat. Nej, exakt. Du säger så. Smart lite. Vi ser vart man... Ja, sjukt gott. Många tycker att det är jättedeppigt att laga mat till sig själva för att så här, vem ska njuta av det här, ska lägga massa tid. Fast det är lika deppigt att köpa take away till sig själv också. Ja, men det är också det här att ge sig själv lite kärlek och lite omvårdnad. Att faktiskt säga, men nu gör jag det här till mig själv. För att det är jag värd efter en lång dag på jobbet att så här, äta en god maträtt. Du kände ändå själv så att det gick ganska absolut. snabbt. Det här fixar jag. Ja. Kycklingen och riset börjar bli klart, men jag vill plocka bort folien bara för att kunna sätta på grill och få lite yta på kycklingen. Fredrik? Ja? Tror du att den är klar? Nu händer det. Proffsigt ändå. Proffsigt. Varsågod. Nej, men det går inte. Jo då. Okej. Jag hade plockat ut något. Jag ska hjälpa dig. Så. Ja. Nej, det här är varmt. Ja, så långt. Jag tänker att hur fan ska jag få ut där? Oj, så. Vad tycker du? Känner du dig nöjd? Absolut. Man vill ju smaka dock. Innan man svarar på det. Det här kommer bli kladdigt sen. Blås först. Ja. Väldigt gott. Ska vi helt ärligt, det såg lite torrt ut. Men det var väldigt smakrikt och inte alls torrt. Tror du att du kommer laga det här hemma? Vet du, jag ska vara helt ärlig. Ja, det tror jag. För jag har tänkt under så här, den här... Det är en sak att få en kokbok och bara säga, men det är så enkelt. Så här, men, om man får uppleva det en gång och glädjen i det, nu som med dig, så är det en helt annan grej. För jag har sett det, jag har gjort det, det var roligt och jag upplever det som något positivt. Så det är en annan grej, tror jag, att göra det en gång. Så att, det är min reflektion. Att men man behöver göra det en gång för att förstå hur lätt det är. Och kanske med någon också som kan. Så man kanske alltid måste då känna en kokboksförfattarinnan, bli hembjuden till hennes program och då funkar det för alla. Nej, jag bara skojar. Det går att boka Jessica. Hon kommer om man betalar. Tack för att du kom, Fredrik. Tack för att jag fick komma. Så himla kul. Skål. Skål. Du är välkommen tillbaka. Men vi äter mer, tänker jag. Ja, allt. Bra, 4 pers, du och jag. Underbart.